Vilken julstämning, va? Dragspel, dator, pojkrum. Jag är hemma hos mina föräldrar, fattar ni? Och jag har en jultröja. It's a reindeer. Jag har de här glajerna. Men det är inte därför vi är här. Vi är här för att läsa nyheterna i vanlig ordning. Jag läser nyheterna så får vi se om det blir kul. Kriminella tvingas offra kroppsdelarna. Vad de har tatuerat sig. Du vet att man aldrig får bort det, va? Ska du tatuera dig verkligen? Mm? Ja, men gör det då. Då får du aldrig några jobb. Är det inte konstigt att kriminella tatuerar sig också? Det är det bästa signalementet som finns. Bara han hade den här tatueringen här. Gällets isande kyla blev soldatens död. Ska vi göra artiklar om ryssar som dog i kriget? Och den här gubben, är han med i någon slags clickbait? Ta han den skäggige med ljusstaken. Alla kommer att klicka då, jag svär. Så söker Hanna 36 dejter på nätet. Man kan alltså söka 6 dejter på nätet. Vad tiden går framåt, du. Jag har ju postat i alla dessa år. Smarta prylen för att stoppa tjuvarna. Är det lås? Så klarar du av årets julbord. Ja, du ska ha en tjock pepparkaksgubbe istället. Det är det som är tricket. De får äta fil för att kommunen vill spara. Dementa på boendet serveras gröt, fil, mjölk och ostkaka. Det är roligt att de får... Att de dementa har glömt att de redan har ätit gröt en gång idag. Blir det gröt? Vad gott! Mm. Det är gröt. Det var länge sedan jag åt gröt. Bara, ja. Mm. Det är 35 minuter sedan nu, men kallar du det för länge så... Men jag kan faktiskt köpa det. Att om det är någon på ett boende som bara ska få äta gröt så är det ju de dementa. För de lider ju minst av det. De som liksom är friska i huvudet, de mår ju dåligt av att bara äta... Ni fattar vad jag menar. Och jag fattar att det är fel fortfarande. Men om man måste välja... Har nog sämst självförtroende i tv-branschen. Jag går och klipp dig kanske. Det är så enkla lösningar på vissa problem. Nicole 26 lämnar sin 2-åring i bilen över natten. Va? Den tjejen? Hon ser ju helt frisk i huvudet ut. Nu kanske jag verkar dömande här. Men det är för att jag är det. Skippa julstressen. Välj rätt julskinka. Ja, det är ju det folk har problem med. Det är ju inte det här med att man ska köpa julklappar till andras ungar som man skiter fullkomligt i. Det är ju inte så att det handlar om att alla ska handla exakt samtidigt. Det handlar inte om att man ska laga 7000 andra rätter. Utan det är att man står och tittar på julskinkan och tänker. Detta är inte rätt julskinka. Anders, kom och titta på denna julskinkan. Ja, vadå? Ser du inte? Jo, det har du fan rätt i. Detta är inte rätt julskinka. Nu blir jag stressad. 5 hemliga knep som håller tjuvarna borta. Grytor och en hatt. Vet ni ett annat tips? Det är att man bara säger så här till tjuvarna. Det finns ändå inga värdegrejer här så ni behöver inte gå in här och tjuva någonting. Trebarnsmamman. Så blev jag rånare. Är detta något vi ska berätta för folk verkligen? Alla trebarnsmammor som sitter där säger, jag hade faktiskt kunnat tänka mig att bli rånare. Men frågan är ju hur man gör. Det skulle vara bra med någon annan trebarnsmamma som har varit med om en liknande resa. Ja, det som hon har lärt mig nu det har ju förändrat mitt liv. Jag kommer att absolut börja råna efter detta. Kanye West bryter tystnaden om sorgen. Det var ju inte meningen att jag skulle färga håret så här, men nu blev det så. Jag brukar gå runt med en hoodie på mig för folk inte ska säga det, men det är sånt som händer. Julstressen har fått svenskarna att fly utomlands. Detta tycker jag är roligt. Med den badbollen med tomtemössan bara. Räcker det med en bild där han säljer grej med tjejgrejerna? För jag har en sån snygg tjej att folk kommer klicka då. Nej, vi måste ha något mer. Kanske en badboll med tomtemössa. Snälla prenumerera på min YouTube-kanal och lyssna på mig när jag säger lyssna på prenumerera och god jul också. Och all info om min standup och så finns på min hemsida karlstandup.se. Hej då!